Till en ny vlogg. Vi ska åka till flygplatsen om en timme och hämta upp Viktors föräldrar som kommer hit, och vi tänkte överraska dem. Vi ska i alla fall åka till flygplatsen och hämta upp dem. Eller inte hämta upp, vi har ju fan ingen bil. Ta en pakethållare. Jag kan ta Uber. Vi tänkte ta en Uber med dem till hotellet, och då har vi köpt lite bubbel. Och tänkte överraska dem. Så ni får hänga på. Jag tänker också att de kommer ju vara här nu i 4 veckor typ. Och vi, det är faktiskt jul. Det är, vad är det för dag som är idag? 12:e. Så om ungefär en vecka kommer vi att åka till åka på en roadtrip. Om det nu är bättre med bränderna, men jag tror att det ska vara lugnt. Vi kommer åka från Sydney till Melbourne. Och då kommer vi ha några stopp på vägen, och vi har hyrt ett hus över jul bland annat, som vi kommer att bo i. Så det tänkte jag filma lite, det är kul att ha kvar. Och kanske kul att se. Hur länge sedan var det vi såg dem? Halvår. Ja, vi åkte hit i juli. Så vi har faktiskt inte sett dem på typ 6 månader. Ja, 6 månader. Sjukt ändå. Det känns, alltså med FaceTime och sånt, det känns ju som att det inte är så lång tid mellan gångerna. Men nu ska vi få träffa dem igen. Våran chaufför frågade om vi skulle kolla på bushfires på nyår, men jag tror att han menade fireworks. Bushfires, det är de här bränderna som är här, de ska vi nog inte kolla på. Okej, nu är vi på flygplatsen och vi ska försöka hitta, han sa att vi skulle gå ner. Just det, kanske borde gå ner. Men han sa ju det. Nu är vi på departures och sen ska vi åka ner till arrivals. Nu ska vi se. Okej, de har precis kommit hit. Och Linus är med på FaceTime. Hej! Han hör inte det. De ser oss nu. Vad kul! Hej! God morgon. Ny dag. Vi drog hem efter att ha lämnat av Viktors föräldrar på hotellrummet och drack lite bubbel. Så drog vi hem och sov, och nu har vi gått upp. Klockan är 6:55. Vi ska möta upp dem för frukost. Så nu är vi vid Hyde Park och ska se om vi hittar något ställe. Tänkte käka ute och sätta oss i parken, men det regnar liksom. Vilket dock är bra för bränderna. Men så vi ska försöka hitta något annat ställe. Den här såg så sjukt god ut. Alltså wow. Den här kan vi ta i varsin gröja. Perfekt.
Okej, alltså förlåt. Nu står vi här i allén på Hyde Park och en man spelar julmusik i flipflops. Alltså jag dör, det här är så mysigt. Okej hörni, jag är så jävla trött. Vi har varit ute och gått nu i kanske 5-6 timmar. Och det är fan jobbigt att göra sightseeing i sin egen stad alltså. Just nu är klockan 5:20. Och jag sitter hemma och väntar på Victor. Ska faktiskt försöka hinna klart med en annan video som jag håller på att redigera. Jag tänkte typ att jag skulle köra pizza på hotellet och sen bara gå ut och ta en drink kanske. Och sen kommer ju faktiskt Victors bror och min moster. Jättekonstigt. De är inte tillsammans, men de känner liksom varandra sen innan. Min moster känner Victors familj. Ja, det är det. En annan så himla rolig grej. Look at... Nej men hörni, vad är detta? Alltså, jag har köpt en Mavic Mini. En drönare, med andra ord, för er som inte fattar. Hur liten är den? Jag har den öppnat den här, så det blir ingen first impression. Men alltså, den är så liten. Här är min telefon. Alltså, hur sjukt. Och jag tänkte så här, jag har ju tänkt att köpa en drönare hur länge som helst. Och det kanske är så här, ja, det är jättetypiskt. En svensk åker hit till Australien, bor här ett år, köper en drönare. Jag känner så här, vi kommer köra en roadtrip nu. Över julen. Och hur fett är det inte att ha massa glada bilder från den resan när vi åker längs kusten. Jättefint. Och ändå kul att ha kvar när Victors familj är här och sådär. Så det är mest därför. Men jag kommer ju självklart posta på min kanal också. Så ni får hålla utkik. Jag är så taggad. Hoppas det kan bli lite next level på mina videos. Just nu har jag ju bara en liten sketen kamera liksom. Så. Jag tror att vi avslutar vloggen här och jag ska försöka nu när min skola har slutat att posta lite oftare. Men min dator kommer ju som sagt vara inne på lagning i ungefär en vecka. Så räkna inte med att den här vloggen kommer upp på ett snabbt heller. I will try. Jag ska fan göra mitt bästa alltså. Jävlar. Jag är så jävla picky, det är därför. Jag säger inte att mina videos är skitbra, men jag sitter ju och redigerar i fan ett år. Åh, snälla. Ja, men hörni, så kul att ni kollade. Så hörs vi igen sen.